på. Nej, nu har vi bytt plats, jo. Det är bra. Det här är väl ingen bra. Då får vi se vad du håller på med. Helvete vad rum du har. Ska jag? Nej, vad fan, du har ju recept här. Usch. Nej, vad fan är det här? Ja, det där jag inte fattar någonting. Vad gör den ens? Vad du heck? Nu sitter ju allting ihop. Vad fler grejer du kan trycka på här till vänster. Bakom dig har du en massa grejer. Tittar du på min stream, din motherfucker? Nu gör det. Här kan du trycka på den. Kan du snurra dem och så kan du även starta den till höger. Ja. Men hur kommer jag åt det du höll på med då? Du måste in i det hålet där. Hur kommer jag in där? Krypa. Ja, så. Och ducka. Ta upp röret till höger först. Bara. Du ska ha fyra olika. Åh, mörkt i skärmen. Brutalt. Okej, okay, så det kommer rött. Till ettan kan du få grönt. Du skickar ner blått. Till mig. Ja, eller hur? Jag vill ha orange, tror jag. Var? Var vill du ha orange? Säg ett nummer. Röd. Vad blir orange? Gult och rött blir orange. Men vilket hål vill du ha ute? Jag har lila ju. This boy ändras fucking dumb. Det
Den här mätaren går upp och ner. Varför gör den det? Därför du måste trycket. Jag använder den. Hade du tre rör bara eller? Du har lila. Nej. Det är grönt. Det blir lila igen. Nu. Lila. Var det orange? Jag vill ha lila. Så. Hon får lila då. Vad sa du att det fanns ett sista där? Det vet jag inte, du ska ha fyra olika då. Där. Om inte det där är tryck, men det tror jag inte att det är. Det är högst upp i tryck. Men det är fortfarande noll när du ger mig blått. Jag vill ha lila om du kan få upp det. Det är alltså blått och rött. Men jag kan fixa det själv kanske. Nej, men jag löser det. Jag löser det. Så. Varsågod. Händer ingenting. Jag menar, du måste ju ha allt. Men det bästa röret du hade var ju ett tre rör, eller? Får jag orange då, det som går raka vägen in. Och lila, vänta nu. Lila. Nej, googla. Jag får panik. Nej, jag kan inte ge upp. Det finns ingen som helst. Mäter du upp? Den tryckmätaren ska vara max. Jo, men då behöver jag, tror att du behöver alla färger samtidigt. Jag kan bara få in två färger åt gången. Ja, men jag tror att de dekonstruerar. Om inte jag får upp det från 6:an och 7:an också. Ja, det är det jag menar. Du ska ju få det från 6:an och 7:an. Du kan ju bara skicka en åt gången i 6:an och 7:an. Jag tror inte det, eller? Unless... Men det blir bara två färger ändå. Om inte jag skickar upp en färg... Jag ska gå till helle. Jag säger till dig, det finns ingen rimlig förklaring. Du hade ju lite mer saker du kunde göra. Här nere? Ja, om du går upp utforskar du med dagen. Men det här är ju, det känns ju som det här är ju del 2.
Det är att vi ska göra, det står ju ett recept här vi ska göra. Ja. Då ska vi ha, i tankarna ska vi ha lite olika grejer, men då måste vi få fylla de tankarna med det först. För till höger här, där har du en maskin, kan du starta. Vilken? Den du precis var vi. Och så där hade du lite grejer du kunde ta upp, sådär. Ja. Nu kan du starta, så. Och här borta hade du lite grejer du kunde ta upp. Men det går inte att ta upp den, den är tom. Och sen har du en till maskin bakom dig. Mm. Och den är ju, du kunde lägga in, om du tar ovanför dig så har du tunnor, du kunde hämta de tunnorna. Så kunde du lägga in dem där. På så här glas med gult guys. Typ öl. Det spelar ingen roll vilken tunna du tar ifrån. Alla är likadana. Kommer den lägga sig i din bag och du kan ta upp hur många sådana som helst typ. De här kan du placera i en utav maskinerna. Alltså det är så jävla grundligt. Men de försvinner bara när du... Och den här då? Jag har ingen aning. Alltså jag har ingen aning. Jag fattar fucking ingenting. Det är det jag säger. Jävla tryck. Thank you.
till rör. What? Då syr om lite rör. Kolla vad som händer. Nu ökar det trycket. Ja, vad vill du ha då? Jag vill att trycket ökar för att se om det händer någonting. Om nu det pratar gör du i spelet. Nu då? Just. Nu ökar du ännu mer. Kan du få det att komma till... Stängs trycket. Nu var det jag som gjorde det. Stängs det igen. Sten. Nu är det nästan max, nu är det bara en ifrån. Ja, jag får ingenting till 4, 5, 6 eller 7. Jag kan göra så här. Uppifrån kan dra. Men nu minskar trycket. Alltså, ju mer det pyser åt alla håll, ju mindre tryck blir det. Okej, okay. Så du vill ha lite pys? Precis, du vill ha med så lite skarvar som möjligt, typ. Får du blå ut av 2 stycken? Nu ökar trycket igen som fan. Men frågan är om jag behöver styra upp om någonting här. Jag kan göra så här. Ah, hur länge är man full? Fan vad störigt. Nej, nu sänktes trycket igen. Nu måste det vara högt. Jag vet inte om jag kan göra så här, vänta. Nu kan inte jag få mindre spel. Ja, den är nästan på max. Och jag har inget spel. Jag har en spel. Jag kan göra så här. Jag minskar faktiskt spelet. Nu. Nu har jag noll spel. Men nu skickar jag tillbaka till dig en grej. Ditt håll nu. En spel nu. Men det gör ingenting, alltså det gjorde ingen skillnad. Okej. Förutom att trycket blir mer. Du har testat att leverera grönt till... Ja. Och den fylls inte. Ta med lila nu, kom lila och du hade jättehögt tryck, men det fylldes ändå inte. Jag vet fan inte hur man fyller de här. Om inte det är någonting med man drar...
på ett rör åt gången och så fyller du någonting där uppe sen. Kommer ju fortfarande bara gult från alla. Det fylls lila. Eller nu kommer det lila till tunnorna. Mm. 1, 2, 3, 4, 5 sådana. Frågan är om inte det där är pusslet till att få de där delarna du behöver. Som är på papperna. De här? Där uppe hade du ett pussel och här nere har du papper med grejer. Ja. Jag förstår inte riktigt vad... Alltså det är ingenting som snurrar. Jag har ju kopplat ihop saker. Mm. Men jag får ju liksom inte att snurra. Du sitter ju liksom fast i det där rummet. Jag kan inte göra något annat än att ändra rör. Sådana här kan man ta. Och ändå. Den här maskinen kunde du inte göra någonting med, va? Jag startar. Den här, ja. Men du kan inte stoppa in något i den. Nej. Ja. Jag får fortfarande lila. Nej, jag får... Jo. Nej, nu är det blått. Lågtryck. Jag har inte startat gul än dock. Du kan ju få... Rött kan du ju få i ettan, tvåan eller trean. Ja. Ska jag typ dricka tills jag stupar? Jag testar det. Jag har druckit 10 gånger. Det är nog inte någonting uppenbara sig när du får. Det gör
inte. Alltså jag får inte ihop det. Men nu är du besegrad. Ja, det gör det. Hitta den rätta banan. Bana 6 eller 7. Overgrown, first. For both rooms, look around to collect 4 pieces of pipe. These are necessary to installation because it will be necessary to transmit flames of a certain color. The task is to arrange the pipes so that there are no leaks in any of the rooms. It is also necessary to fill 3 tanks with green, orange and purple flames. While in one of the rooms there is a lever for supplying red flame and in the other yellow and blue. Begin with the color you like. Jag har inga leaks. To do this, green, pull the yellow and blue levers and arrange 3 slots in the 2 rooms of the pipe. Slots can be rotated and pipes can be placed among themselves. This will be needed in the future. The symbols below indicate the types of pipes in their location in the slots. Han är till och med vid ritat upp. Okej, så det är... Och jag är i single lever. Nej, ja, du är i double lever. Ja. Så jag ska ha T. Är det gul eller? På gul. Nu ska vi göra grönt. Du ska köra grön böj T. Jag ska köra T böj rak. Filip sitter och chokladar på fusk. Jag tycker inte det här känns bra. Stefan är besegrad. Jag skyller på det. Jag tror du sa. Eller nej. Böj. Rak. Nu har jag inga läckor och det är grönt. Ja, same. Nu fylls den! Jävlar vad fort den fylldes! Ja, den är klar. Jag sa ju att det var så här. Fan! Okej, då är det nästa färg. Purple. Orange. We turn off the blue lever in one room and turn on the red in the other. After that we change pipes in the slots. Böj inget rak och du ska ha inget böj rak.
Jag säger bara, jag hade nästan listat ut det. Det hade du så jävla inte. Ja, visst. Jag trycker blir mindre när det läcker. Det stämmer ju. Och sen sa jag också att man ska fylla en åt gången. Ja, jag var med på det, men det hände ingenting. Så. Så är jag nu. Den är klar. Lös den sista då. Och stäng ner min stream. Du får inte kolla på mig. Pausa. Den här måste ju vara rak. Du har... Så, nu är det inte att lösa något. Vilken färg kör vi? Lila? Ja. Jag behöver få antingen en femma. Ja, det är den jag måste få ur, annars måste jag byta. Jag får ju byta något, eller? Vänta, ja, du måste nog det. Om inte du kan ge mig röd ur femman bara. Nej, det kan inte jag. Jag kan inte få någonting till femman. Eller om du kan ge mig från ettan. Röd. Du ska ju köra... Va? Rak böj ska du köra. Ja, men jag får inte in någonting här. Du ska ha rak... horisontell. Jag har rak, men jag får inte in från sista. Du ska inte få från sista. Det är du som måste göra det tidigare, så att du själv får det. Ja, du menar så här. Rak och sen böj och sen böj. Jag löste det mycket okej. Oh my god.